Rum, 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 rum. Jävlar. Kanske tinar upp. Jag kan inte flytta på den här skiten. Det är inget bra det här. Men det är inget att boga heller. Det är snart långa innan det. Får komma färdigt uppifrån. Jag har gjort två spår nu. Två spår så jag får fäste med däcken. Jävlar, de har fått en meter. En och en halv meter. Här är det lugnt. Här är det bara... Vad har vi fått här sammanlagt? Det är väl det här som är här. 20 millimeter. Det har varit tö en gång emellan, va? Skärpa, skärpa så. Jag hämtar tumstocken och tittar exakt. Ja, det här är väl bara 15. Om jag inte har varit där och kladdat. En morgon, man ska väl inte köra in snö i vebon där. Jag kan inte ändra på den förbannade utkastaren. Det blir man inte, man vill inte kasta in snö här inne. Jag sitter en dörrjävel där. Behövs inte. Ja, det behövs om man ska snöslunga. Nu ska vi åka till posten, hämta paket. Jultomten har varit snäll, vet du. Han är bara en dag försenad. Han är bara en dag försenad som sagt. Spelar roll. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Jag sa alltid töjning. Det spelar ingen roll så. Det spelar viss roll. Det spelar alltid roll. Roll. Vi har fått med det bara rätt mycket redan innan vi håller på så här hela vintern, och kan man få mycket med det bara. En riktig snövinter. Varje vinter, nu är det bra för grundvattnet. Redan så här, ja. Jag finns det på i våren. Kan tänkas. Nu ska vi hämta automobilnycklar och starta bilen på tomgång så han får bli varm. Tomgångsrörning, det är fina grejer på landet, vet du. Det går inte att hålla på. Jag hade beställt ju sådana. Men vadå, sol? Vad tänkte jag med? Det var aromalampa istället. Aroma, battericell, vet du. Men det går ju, jag får ingen sol här först i april, maj, mars. Inte ens här får jag sol. Uppe på taket får jag sol. Det liksom ligger lågt här. Jag får tänka till lite ibland. Vad är det, fågelmat det här eller? Jag vet inte vad det är ens. Fan, det är nog jag... Fåglar äter sånt här tror jag. Det gör de. Äter ju allt så här års. Mina kameror blir en snöde med. Här har vi en. Här ska vi lägga så vi kommer... Annars kommer mössorna här. Musarna! Mössorna kommer i natt till den där. Man får inte bli en snö, vet du. Det är ett problem när det blir fullt med snö på tak på loftet. Man funkar inte kameran. Det är alltså en muskamera där. Sorkkamera. Det är sant. De ska väl också filmas. Ja, Mickey Mouse, det är ju mus. Walt Disney grejer. Nu kan man se dem live också. Blir det plus för idag kanske? Det känns som det skulle bli plus nu. Det känns redan nu att det är plus nu. För det knastar ingenting. Det var 3 minus. Vi ser vad vi har här då. Vad har vi här då? Ja, det är 2-3 minus. Det är sant. Ja, men det kanske blir på dagen. Det har blåsat lite. Det är helt vindstilla ute, är inte det? Inte ser jag någon gren som ringlar. Det är snö på... Är det blåser, det blir ingen snö kvar. Jo, på grana kanske, men inte på de där andra träna. Talla. Det är mycket ute. Snökonst.
Nu gör han. Sätt ut lite ljus här i de här hörlurarna. Det är färdigt att stoppa ner ljus i här. Här, värmeljus. Här har vi en lampa färdig. Det blåser ju inte ut så här när vi inte är stilla. Kväll. Björkarna susar. Nej. Jävla skorna, det är så mycket snö de här, vet du. Under. Så här joggers. Automobilnycklar var de. Får inte ha för många jackor för då blir det problem. Ja, då hamnar nycklarna i fel fickor. Det händer ibland. Det händer ibland som sagt. Nu ska vi se om lite bildörrarna börjar köra igen snart här. Det har inte hänt ännu med den här bilen. Ja, nu jävlar jag ser. Nej, titta. Det är fina grejer. Fy. Jag har ju smetat de här listerna en gång förut, så ska jag smacka på en gång till snart. Dags för att säga. Är det... Nya rutan här, nya rutan. Oj, det är mycket is på insidan. Kondens i biljäveln. Kondens. Jag förstår inte var kondensen kommer ifrån. Jag har så mycket nära. Bakrutorna. Det kan inte vara, det måste ju vara någonstans. Det är en sån sort. Kondensbil. En sån sort. Här är det kondens. Det är rutan. Här har vi värmeslingor också. Det är bra det här. Fina grejer. Värmeslingor i glaset. Det är lyx. Där är vi klara. Blåsa redan där. Värmlös pistol så jag kan ändra på den. Men det blir plussnö, då är det ett helvete. Då blir det ingen kraft i den där heller. Han kastar ingenstans. Det är för klen. För klen. Klena grejer. Nu kan vi det här. Hejdå.